Hej, hej. Tja! Tja! Hej. Hej. Du ska stå på fel bokstav. Vilken bokstav? Oj, okej. Okay. För de är larmade nämligen av mattan. Det är det som är grejen. Vad är det som gå är lite, gå, nej, nej. Nej, oj, oj, oj. Där. Tack. Där okay. Tror jag någonstans blir bra. Det blir bra. Tror jag. Det är bra. Okej. Okay. Så. Hej, vem har vi framför oss? Det är Henrik Nygren. Och du kommer från? Jag kommer från Östersund, men jag bor i Karlstad. Oh, men gud vad härligt. Så det är lite bäst av två delar. Jag har varit en del i Östersund. Jag är mycket Örnsköldsvik faktiskt. Ja, men det är inte samma sak. Nej, det är inte samma sak. Nej, det är inte samma sak. Anders har den där för att han är förkyld. Så det, jaha. Det där är egentligen jag pratar egentligen här igenom i vanliga fall när jag snackar. För jag har rökt väldigt mycket de senaste åren. Nej, det där är häftigt. Vad sa du? Det där är häftigt. Vad jobbigt. Men jag kunde inte låta bli. Jag hittade den borta i fikarummet. Jaha. Förlåt, Henrik. Henrik, ja. Ja. Du verkar vara en glad och lugn kille. Ja, jag kan inte säga någonting annat angående det. Men är du från Östersund? Jag måste bara reda ut det. Jag är från Östersund. Jag flyttade hit i november. Okay. Varför flyttade du hit? Jag gick på en skola i Ransäter, folkhögskola. Mm-hmm. Så tyckte det var så gött här i Karlstad, så det verkar perfekt för mig. Skulle du kunna göra ett utlåtande om oss i juryn baklänges? Vad ni heter? Ja, nej, men du säger bara så här, mitt med Egab. Egab Sredna. Inema Ikin, Nolurk Rönnaxella. Starkt. Attemot Itchik. Ja, men du måste ha med alla mina namn. Bak. På det också. Jag kan inte alla. Vi har inte tid, Kissi. Det var faktiskt väldigt bra. Det var bra baklängelse. Du tog till ett nu Alexander Kronlund så snabbt och du kom på den. Ja. Hur har man lärt sig en sång? Jag har alltid gjort det. Så länge jag har ett minne liksom, så har jag... Jag vet inte varför, om det var för att finna någon... Som en slags tvångstanke när man är liten. Du vet, man ber till spöken för att mamma inte ska dö. Man hittar på saker. Ja. Det låter nästan som Helldalsmål det här. Vad heter det? Arvtecken. Arvtecken. Alexander Kronlund, du får jättegärna sitta med Henrik efter att vi är klara med det här. Vi kan ha jättekul med baklänges, du och jag. Och fortsätta. Det blir lite för rörigt. Nu får du sjunga, Henrik. Jag hoppas jag är lika bra på det. Ja, det hoppas jag också. Annars har vi slösat väldigt mycket tid här. Nu blir det Angelic. Jelly med Joel Kinnaman. Då kör vi. Precis. Vi hör änglarösten. Down in the heart of your madness, you couldn't care less for the morning sun. Deep down in the start of your trouble, there's a bubble blowing for the sun. I could not see you running for those trees, but still the island belongs to the sea. And though I never met her, I could not regret her, but things are blowing and it's not the least. You never learn from the stories. You never say it until it's too late. You never learn from the warnings. You never reach it, 'cause it is just too late. 'Cause I know you got scared, you got troubles everywhere, and I know what went wrong, but I never say it on the phone. Okej, okay, tack Henrik. Okej. Tack. Rap. Ja. Det blev bättre mot slutet. Ja. Så kände du själv, va? Jag kände att jag kunde lagt den högre upp, för nu blev det så lågt över den nere. Ja. Så att för jag kan sjunga den där uppe, även på falsetten, högre. Ja, lite nedställer jag. Okej. Okay. Jag hade hoppats att det skulle kunna... att jag hade velat att det skulle bli mycket bättre. Men det är som du säger, om det...
om du inte skulle vara i den här lägenheten och kanske fick en stor scen och fick sjunga ut, så kanske det skulle kunna bli riktigt bra. Så att, sen tycker jag att du har gått in och varit, haft en härlig personlighet, och jag ser gärna mer av dig, så det får du ett ja av mig faktiskt. Tack så mycket. Nej, men det blir det är inte tillräckligt för mig. Så, okay. Nej. Det är nej för mig. Ja, men jag fick ragningssyr på Tesla faktiskt också. Falsetten alltså. Mm. Ja. Vad roligt. Hur som av, du har fått två nej, vännen. Så du får komma hem. Och du två ja. Två ja och två nej. Två igen och två aj. Ja. Det var roligt. Du får komma tillbaka. Du får öva på framläggs. Jaha. Är det sant? Didn't see that coming. Nej. Nej, men jag har röst på falsetten, men tjololo. Du måste ha tre ja. Behövs mer än en falsett för att kvalificera in i Idol. Jag kan så mycket mer. Det kan vi sammanfatta. Jag lovar. Så är det. Ja, tack ändå. Tack, Henrik. Hej.